så här dagen efter Världsbokdagen, 24 april idag, 23 april, Världsbokdagens firande i hela världen. Och det är ju den dag när vi extra mycket firar boken och författare helt enkelt. Så vi tänkte försöka välja ut en bok att tipsa om var idag under vår digitala bokfrukost. Mm. Mm. Vem känner sig manad att börja? Sara? Ja, jag kan börja, absolut. Jag har tagit med en bok som heter Hur mår fröken Furukura? Och jag tänker så här med Världsbokdagen och så, vi reser ju när vi läser, eller hur? Vi reser i tid och rum och vi upplever att vara olika personer och så. Och i den här boken så får man vara en ung japansk kvinna. Författaren till den här boken, hon har blivit prisbelönt för den här, hon heter Sayaka Murata. Och personen i boken är Keiko Furukara. Hon är 36 år gammal och är timanställd i en närbutik. Och till skillnad från alla andra som har jobbat som timanställda så har de slutat där de har studerat klart. Men Keiko, hon har studerat och jobbat extra men blivit kvar i den här närbutiken. Och i den här butiken så finns väldigt tydliga regler för hur man ska bete sig mot kunderna, hur man ska hälsa på dem och hur man ska liksom sköta sig. Och de har så inrepeterade meningar som de säger. Alla säger samma saker. Och det här behöver Keiko för att fungera. Hon fungerar inte utan regler och tydligheter i sitt liv. Så att det är enda anledningen till att hon har blivit kvar här. Och för henne är det normalt att spela en roll. Hon går in i rollen som det här butiksbiträdet. Och hon har alltid varit annorlunda, Keiko, och det har hennes vänner väldigt svårt att förstå. Dels så jobbar hon ju här då, fast alla andra studenter som har blivit vuxna och fått andra riktiga jobb och så. Sen lever hon som singel. Hon har ingen man, hon har inga barn. Medan vännerna, de gifter sig, skaffar barn och tycker att hon är ju bara den mest udda man kan tänka sig. Och ändå så är Keiko rätt bekväm i sin roll och i hur hon har det. Men det är ändå väldigt svårt att stå emot utomstående så vänners förväntningar. Ja, det är verkligen en bok om att vara annorlunda. Och hur andra ser på det här med att vara lite udda. Och samtidigt så ställer den väldigt mycket frågor kring vad det är att vara normal. Vad är det liksom? Så. Är det något eftersträv att bli som de här vännerna där alla verkar vara likadana eller kan man vara sig själv? Ja. Det låter jättespännande tycker jag. Ja, jag håller med. Det var riktigt bra. Ja, från Var ska vi ta oss till världen? Vi tar oss till USA tänker jag. Ja, jag har ju läst en roman av Jennifer Clement, Gun Love. Och jag hade ganska höga förväntningar på boken efter att ha läst En bön för de stulna som jag tyckte var väldigt bra. Gun Love, den utspelar sig i USA, närmare bestämt i Florida och inte i de mest fashionabla kvarteren utan i en så kallad trailer park. Och där bor den unga flickan Pearl, hon är 14 år, tillsammans med sin mamma. Och där har de bott under hela Pearls uppväxt. Margot kom dit med sin nyfödda bebis Pearl för 14 år sedan. Och de blev kvar. Det som bara skulle vara tanken som ett några månaders tillflykt blev stadigvarande. Och oklart egentligen varför. Vad var det Margot flydde ifrån? Hur som helst, de bor i sin röda Mercury, modell 66, en rymlig modell men likväl en bil. Och sovrummet, ja, det är ju framsätet av bilen och baksätet är mer deras vardagsrum. Medan bakluckan, där finns de få tillhörigheter som de ändå har och ett provisoriskt kylskåp. Men hur som helst, Pearl upplever själv att hon har en fin, trygg uppväxt med sin mamma och med några få grannar på den här trailerparken. Som för övrigt är ett gammalt indianskt
en helig plats som heter Indian Waters, men samtidigt så är det också stadens soptipp. Så stanken ligger tung, det är giftig mark. Men har man bara då som Pearl en bästa kompis, April May, som bor där, och några andra vänner, så är det ändå väldigt tryggt. Tills en dag när det flyttar in en ny granne, och det är en man vid namn Eli Redwood. Och ja, man känner ganska omgående att nu händer det någonting i berättelsen. För Eli, han är den sortens man som inte uppvaktar en kvinna med fina blommor, utan med en pistol. Och det tar ju inte lång tid i berättelsen förrän Eli, han tar plats i framsätet med Margot, och Pearl, hon skuffas undan och blir mer eller mindre hemlös. Och det de har varit rädda för händer ju, att de sociala myndigheterna upptäcker detta och hon blir placerad i fosterhem. Här var en väldigt stark och vacker, brutal berättelse om dagens USA, om fattigdom och utsatthet, men även om den här starka kärleken som också fanns och finns mellan Pearl och hennes mamma Margot. Hon stor vänskap, så att det var riktigt bra. Intressant just där, att ge röst åt dem som kanske inte har den här starka rösten själv och visa sitt liv eller prata för sig eller så. Liksom skildra baksidor och andra sidor av ett land. Verkligen. Jag hade ganska höga krav på den här efter att ha läst hennes första då, en bön för de stulna. Men den höll verkligen måttet. Riktigt bra. Och samtidigt, hur kommer överens den här fattigdomen och kärlek? Den också är andra sidan av hur man kommer överens med. Att man kan ha sitt hemma, liksom, sitt hjärtas precis. Hemma på något sätt i den här parken. Ja, men verkligen. Vad har du läst bort alltså? Ja, det har jag läst en bok av Arkan Azat, en kurdisk svensk författare. Han löser nätter. Den här boken handlar om en haderskultur och bortgifte. En stor del av berättelsen är baserad på författarens egna upplevelser. En 19-årig kille, Amar, och berättelsen huvudpersonen. När Amar var 3 år, hans familj flyttade till Sverige, och Amar växer upp i en kurdisk familj i svenskt samhälle. Och hans pappa har alkoholproblem och kan ibland ha hemska utbrott som går över hans mamma, och en dag mamman ger upp och tar ut skilsmässan och lämnar Amar och hennes syskon hos pappan. När Amar blir 19 år, en dag pappa kommer och berättar att nu ska vi åka på semester till släktingarna i Irak. Det verkar trevligt, tycker Amar, för att det är för första gången i många år som de reser tillbaka i Irak och där träffar sina släktingar. Till i början allt underbart, och familjen bjuder på god mat, och Amar är glad att återse sina släktingar och framförallt sin jämnåriga kusin Amina. När Amar och Amina var små barn, de lekte tillsammans, så hade de mycket kul och sådär. Och sen plötsligt familjen bestämmer att Amar ska gifta sig, och han förstår att ja,
nu familjen bestämmer att han ska gifta sig. I början vägrar han att gifta sig, men till slut han gör vad hans pappa säger åt honom att göra. Det händer mycket saker och grejer kring kulturen och kulturkrock mellan barnet som växte upp i Sverige och pappa och mamma som kommit från helt annat kultur. Och där ser ut kulturen helt annat, till exempel ammar, vill diska och tvätta och allt. Men det ser ut annorlunda i den här kulturen som han eller hans föräldrar kommit ifrån. Och även han tycker att laga mat och göra allt som i den där kulturen som känner att nej, det är bara kvinnor eller tjejerna som ska vara i köket. Men det var lite konstigt för de som bodde i andra kulturer att jag menar, det ser ut annorlunda för dem att Amar gör allt själv. Men i alla fall, de bestämmer att han ska gifta sig, han vägrar att gifta, men till slut han på något sätt tvingas att gifta och följa vad hans pappa säger åt honom. Han blir gift, men bortgift. Och slutligen, det tar flera år innan Amina kan flytta till Sverige, men under tiden föreläskar Amar sig i en annan tjej i Sverige. Eftersom han älskar inte Amina och han tror att kärleken ska dra upp från båda hållen. Och han skaffar ett till tjej och sen när Amina kommer och flyttar till Sverige, det blir jättekaos mellan dem eftersom Amar vill inte bo under ett tak tillsammans med Amina och familjerna försöker att de ska fortsätta att bo under ett tak och fortsätta att kärleken kommer efter. Men det går inte för Amar och till slut åka tillbaka Amina till Kurdistan och ingen av Amars familj kommer att acceptera vad Amar har gjort och Amars tjej som han skulle inte berätta till honom, till henne att han är gift, men hon gjorde slut med Amar och till slut Amar kvar ensam i sitt liv. Man kör lite dubbelspel där i sin tjej där, att han berättar inte. Ja, man känner ju väldigt starkt tycker jag när man läser den både för Amina och för många känslor. Ja, verkligen. Ja, känslor. Mm. Skuld och skam och känna. Och särskilt i den här åldern som Amar ligger, det är 19-åring. Ja, visst. Det, är så ung, det var liksom inte tiden att han gifta sig, och det var tiden att han plugga eller ha rolig den här hunden. Man plötsligt kan tvänga till sig och det. Och finns även försättning på, eller jag menar på arabiska också. Och satte du både på lätt svenska och lätt arabiska och man tänker mer vanliga svenska. Man kan ju verkligen välja. Precis. Välja hur man vill läsa den. Den är så bra boken som Bra tips hörni. Ja, eller hur? Ja, nu är jag väldigt. Det svåra med allting är att välja bara en bok. Men precis, så är det. Så tack för oss. Ja. Tack så mycket. Hej.